mycket, mycket välkomna till veckans avsnitt av ICA Nyheters podd Insikt. Som vanligt ska vi leverera de hetaste nyheterna i dagligvaruhandeln. Idag har jag med mig skribenterna Ellen Larsson, Susanne Berzelius och jag själv då, Thomas Olén. Hörrni, vi har skrivit mycket om att Lidl och Willys har den bästa försäljningsutvecklingen i dagligvaruhandeln. Den här veckan så djupdyker vi i ICA Maxi. Susanne, du har ju följt ICA Maxi sedan de startade för 25 år sedan. Vad beror det på att de lyckas så bra just i år? Ja, just i år, det är väl så att de har tagit tillbaka lite av marken igen. Det är ju ett oerhört framgångsrikt och lyckosamt koncept, det måste man ju säga. Det verkar attrahera alla typer av konsumenter, men kanske framförallt barnfamiljer. Det är one-stop-shopping, man får tag i allting, allt från Lucia-nattlinnet till lussekatten, för att prata aktuella saker. Och där någonstans finns ju deras styrka, plus naturligtvis tillgängligheten i form av oftast trafiknära lägen. Och just det här kombinationen och en skaplig prisbild får man säga, även om de nu fightas, har en tuff fight med Lidl och Willys. Men det verkar vara det som är framgången. Och när man då pratar om det här med priset och så kan man ju säga att ICA nu blickar framåt och kommer satsa ännu mer på vad de kallar för prisvärde. För du, Thomas, har ju i veckan besökt ICA-gruppens kapitalmarknadsdag. Och visst snackade man om just de här bitarna? Jo, det gjorde man ju. Pris var ju verkligen i fokus. Och Anders Svensson som är vd för ICA Sverige sa ju att det inte sagt att det är lägst eller om han möjligen sa bäst pris som avgör, utan just det här med prisvärde. Samtidigt som man försöker addera en hel del annat också då, färdiga måltider och sånt, för att så att säga vara det bästa alternativet för konsumenterna då. Sen får vi se om de lyckas framöver. Men ICA storsatsar ju framåt överhuvudtaget nu, stora investeringsplaner, och det har vi ju också skrivit i ICA-nyheter om att Maxi verkligen gör, och det är väl också kanske en förklaring till framgångarna. Man investerar i sina butiker, man uppgraderar dem, man fräschar upp dem och så. Och nu blickar man alltså framåt också stort med ICA med stora investeringar. Mm, precis. Det är intressant också att man satsar mycket på restaurang, det gjorde väl alla exemplen i den här artikeln vi hade med. Just en café- och restaurangverksamhet. Och det kanske inte Willys och Lidl kör i den utsträckningen. Utan där kanske Maxi kan sticka ut lite. Mm. Men kan de ge liksom krogar och kaféer en rejäl match genom att erbjuda just färdiga rätter, kaféer och restauranger? Kan de vara ett rejält alternativ? Alltså, kanske inte ett rejält alternativ just med tanke på deras lägen kanske inte konkurrerar på samma sätt som övriga ICA-profiler gör med citynära lägen och så. Men det är klart att det finns ju Maxi som inte ligger i trafikorienterade lägen, utan kanske framförallt i storstäderna som ligger mer centralt och där man kan tänkas nå ut och konkurrera åtminstone med lunchställen omkring sig, tänker jag. Mm. Vi får se. De har ju tuffa stormarknadskonkurrenter också med Stora Coop och Citygross. Vad tror du om deras chanser mot Lidl och Willys? Citygross tror jag, det är tufft med prismatchen där på det viset. Men visst, lokalt kan de väl absolut blocka, och inte minst Coop nu som ju flyttar fram positionerna som vi har pratat så mycket om. Så absolut. Mm. Den här veckan så tittar vi också på kompetensbristen i dagligvaruhandeln. Det finns ett utbildningsbehov och det finns ett behov av att försöka behålla sina medarbetare. Det har du kollat på mer Ellen i flera artiklar. Vad har du för tankar och spaningar kring just det där? Ja, men det är två ganska olika exempel får man ändå säga. På det ena stället som är i Bollnäs och Avesta och de trakterna, där satsar man på liksom befintliga medarbetare, och det ska vara en möjlighet att ta ett kliv i karriären på olika sätt genom att träffa andra medarbetare i andra butiker och lära av hur andra gör och också ge konstruktiv kritik kring saker som de skulle kunna göra bättre och så. Och det är den här akademin som de kallar det. Det är första året nu, och nästa år så ska de här första årskullen då vara faddrar till nästa kull.
Sen det här andra exemplet, det var på ICA Maxi i Barkarby. Och då är det liksom externa personer som kan söka en utbildning som bedrivs på i butiken. Och det är liksom både teoretisk utbildning och sen att man praktiskt får testa alla grejer man lär sig då på butiksgolvet. Så där är det en annan, mer kanske då direkt att säkra framtidens rekryteringsbehov genom att faktiskt ta in folk utifrån. Det är ju ett stort problem. Det är en stor utmaning ska man väl säga för dagligvarubranschen. Det har vi skrivit mycket om under åren. Vi har gjort egna undersökningar senast i augusti som visar att det finns ett ständigt behov av inte minst de här utbildade, nischutbildade till specialfunktioner i butiken. Och med den här växande då färdigmatsområdet, segmentet, så behöver man ju kockar och kallskänkor och sådär och specialister. Och de finns inte, och finns de så är det nästan huggsexa om dem, inte minst i storstäderna. Så man förstår ju att butikerna till slut, man försöker hitta egna lösningar. Och sen handlar det också väldigt mycket om att behålla dem man har. Man konkurrerar ju med grannen och med, inte minst i storstäderna. Där stannar man inte på jobben så länge som man gör kanske. Men tror ni att de kommer att lyckas med sina föresatser? Men alltså visst, man tänker att utbildning är ju alltid bra. Utbildning, det är ju någonting för varje person att växa i, att skriva ner i sin CV, att få med sig det. Nog tror jag att det är bra att testa det. Att det kan ju inte vara fel att ge medarbetare möjligheter att vidareutvecklas. Och ja, det var just den här... Där i Avesta, en av medarbetarna där, hon tog upp exempel på att är man ansvarig för en specifik avdelning så kanske man är ensamt ansvarig för den. Att då få liksom ett tillfälle att träffa andra i andra butiker som har en liknande roll är ju en jättestor utvecklingsmöjlighet för henne. Liksom. Så att det kan ju ha en sån effekt också. Att det blir, man blir mindre ensam i, liksom, i jobbet och lär sig mycket. Dela med sig. Ja, och dela med sig. Av sin vardag och sina tips och vad det nu är. Och så får vi tipsa tittarna och lyssnarna på filmen från Barkarby också. Ja, just det. Du har gjort då. Och den finns förstås i ICA-nyheters app. Apropå digitalt och online så växer e-handeln oerhört snabbt i procent. Många kedjor som, och butiker. Och kedjor som Willys och Coop har Hemtskåp. Citygross börjar titta på trafiknära lägen. Eller kommer de att lyckas med det? Ja, det får vi väl se. De håller på att jobba på att hitta samarbetspartner för att få till sådana lösningar. För de skrotade ju sina hemleveranser i somras tror jag det var. Och de här stora lagren, alltså dark stores. Och plockar nu lösplocket i butik. Där man då också kan hämta nu tydligen i alla butiker. I en sån här hämta här lösning som såg lite olika ut. Men det är klart att då når man ju kundkretsen på orten, men det är ju svårt att nå de e-handlande kunder som kanske köpte grejer från Citygross men som inte hade nära till en butik. Mm. Så att de vill ju hitta andra sätt att nå ut, och då kan ju de här trafiknära lösningarna vara ett av dem. Och det var lite spännande just med Coop som har testat sådana här hämta skåp på olika ställen som en pilot. Och de hade en bland annat på Sandhamn, alltså ön i Stockholms skärgård, som tydligen funkade jättebra under sommartid. Och det där är ju intressant, också kopplat till den här trenden med obemannat. Det är en annan grej, men just på de här ställena där det faktiskt inte finns tillgång till affärer. Måste ju ha en stor potential. Andra kommer att haka på Citygross tankar? Alltså, nu finns det ju butikstäckning på ett annat sätt, tänker jag. Man har utkörningen, de stora satsar på stora leveransmöjligheter och så. Och effektivisering på ett annat sätt. Så att, nej, det tror inte jag. Jag tror att det låter som det är en sak för Citygross. Vi får se, hörni. Många fler nyheter hittar ni som vanligt förstås i papperstidningen, i vårt nyhetsbrev Update och i appen. Och vi hörs och ses igen nästa vecka, och innan dess så tar vi väl några lösekatter. Önskar en trevlig helg. Trevlig helg.